Thank you.
in i matchen med 1-0 med målskytt nummer 13, Abdullahi Isse Adam. Thank you.
Jag är bara Den processen går till regeringen i månad. Någon skydd. Det var 11. Och man har med. Återstår nu mindre än en minut av matchen. Vad som gärna. Det betyder att Vänster och Sesko besegrar FBK Karlstad med 20-0. Nästa match kommer på mellan Södra Härna IF som är hemlag. Spelar under Gotti Andersson. Som kommer att möta Skoftebys IF Svart.